Har du mullet? Du är inte, det var inte långt ifrån alltså. Nej, det kan ju vara. Det kan vara max en kilometer. Vi är alltså instängda här. Mitt så kallade truckstop. Det är bara att vänta. Det är bara att vänta. Vi härdar ut stormen. Och när man sitter så här och det blixtrar och det regnar omkring en, så börjar man ju filosofera. Lova har ju en liten teori om att USA egentligen har fyra saker när man är ute på roadtrip. Fyra tydliga saker. De fyra elementen skulle man kunna säga. Mm, absolut. Vi har dels motorvägen. Första elementet. Sen har vi bensinmackar. Ja. Sen har vi snabbmats slash skräpmatsrestauranger och motell. Precis. Det finns överallt givetvis. Och det är lättåtkomligt och det är ju allt man behöver egentligen. Vi har lärt oss det här systemet, så varje ställe vi kommer till så är det samma upplägg. Vi har vårt motell och så i närheten och det, så är det ett kluster av snabbmatsställen och ja, det är liksom... Precis. Man kommer fram fulltankad, utvilad och överviktig. Exakt. Oh shit. Man. Kolla.